Brånan Peaks direkt, Arvidsson. Va? Jag menar det. Va? Rulla lite. Ja. Hallå. Hallå. Och det är Arvidsson. Välkommen till Örebroarna. Tack Nyman. Tack. Varsågod. Tack så mycket. Vad sa du till de här drakterna? Nej, jag får utreda mordet på din Hilding. Ja, mordet på din Hilding. Jag är inte kvar. Vad är för gud på vägen? Det verkar som om han visste vad jag skulle fråga innan jag ens hade fått ett ljud. Han är lite udda, men jag har flesta människor här uppe. Det kommer väl märka han. Men det var väldigt svårt att tro att någon vill mörda din Hilding. Det var väldigt omtryckt här, faktiskt. Vad ska du veta? Gå och checka in nu, tror jag. Ja. Ja, du vet, man vill komma i ordning och börja arbeta och så här. Ja, vi ses sen framöver. Det gör vi. Ja. Det har slutat blåsa. Det finns ingen båt. David Nyman, säkerhetspolisen. Hej! Känner du Linn Hilding? Hur ska jag kunna veta det? Skrattar jag åt mig? Jag kan inte fatta att du är borta. Bort och satt här. Jag har inte orkat ta bort lite grejer än, eller jag vet inte om jag ska orka. Nej, jag måste satsa mig. Ja, jag syns med dig. Men nu, jag måste sticka. Det har slutat blåsa. Det finns ingen vård. Ingen gud, vad jag kan se! Vad håller du på med? Ingenting. Här är... Nej, det är bra.
Ser ut som en tavla där. Är du konstnär eller? Ja. Jo, det är jag. Jag är det. Alltså ja, det stämmer. Ja, jag är från Säkerhetspolisen. Jag skulle vilja ställa några frågor om det är okej. David Nilsson. Ja, jag hör. Anders Persson. Ja, frågor. Jag är hungrig i alla fall. Du kanske vill ha lite kaviar. Du som är konstnär, vad gillar du arbeta med för material? Oljan. Oljan. Känner du Lin Hilding? Ja, det... Hon bodde ju... Ja, vet du när? Vad gjorde du egentligen på mordnatten? Ja... Okay.
över Brånans polisdistrikt. Chef Arvidsson. Alltså? Mm. Ja, bra. Hej. Jag saknar henne fortfarande. De är ett liv mot henne vidare. De var på sjukhuset. De analyserar blodet som fanns på tröjan. Det var exakt samma blodgrupp som brinner inne i. Personligen så tror jag att det är många miljoner älskare som gjort. Ja, det var som jag trodde. Ja, då måste vi arrestera Anders Färdsson. Sycamore tree.